och välkomna tillbaka till EMAX Live. Just nu befinner vi oss här i våran studio utanför auditoriumet på Chalmers Lindholmen. Och jag har precis suttit inne i aulan och lyssnat på en otroligt spännande föreläsning av Jakob Johansson. Och det är faktiskt så att vi även har med honom i studion här idag. Så välkommen in, Jakob. Hej! Hej! Tack. Härligt! Ja. Och det här är ju din första upplevelse av EMAX, förstod jag. Mm. Hur är känslan hittills? Det är fantastiskt roligt att få vara här och träffa så många unga inspirerande entreprenörer och personer. Så verkligen roligt. Mm. Och jag märkte när du gick ut från aulan här att det var ju många av entreprenörer på plats som var väldigt intresserade av att prata med dig. Vad hade de att säga? Massa olika frågor av alla olika typer av karaktärer, så allt ifrån liksom avtal till hur kommer man dit och så här. Så att det är jätteroligt verkligen och det känns kul att få liksom vara här och prata med folk som är i ett tidigt skede. Liksom. Så, mm. Ja, härligt. Mm. Och för de som är med oss här via liven nu så har inte de lyssnat på din fantastiska föreläsning. I korta drag, vad var det du berättade om? Jag berättade lite grann om min resa från att jag sa upp mig från mitt bolag tills jag startade min första företag. Och att man inte ska vara rädd liksom, utan att våga testa, och man behöver inte ha så mycket planer, utan du behöver en produkt och försöka hitta en kund och börja med och sälja. Liksom. Och sen lite grann om vad jag gör just nu och Tampa Hills som är mitt stora projekt just nu då, i Indonesien, en entreprenörsby som vi håller på att bygga upp där. Och lite tips och idéer på resans väg. Så. Mm. Ja, häftigt. Och det är ju väldigt, väldigt lärorikt för de här unga människorna på plats att få höra någon som har gjort samma resa som de själv kanske ämnar att göra i framtiden. När du var 18-20 år, hur var ditt mindset då? Vad hade du? Då hade jag inte startat något bolag eller hade inte några planer på det heller. Utan då hade jag idrotten som stor fokus. Så jag har idrottat egentligen hela min uppväxt och gör fortfarande och älskar det och tycker det är en viktig del av mitt liv. Så att, då idrottade jag mycket och jobbade som säljare efter gymnasiet. Så, Yes. Och det berättade du lite grann om nu här under föreläsningen, att du hade tagit SM-brons i beachvolley. Ja, precis. Hur går det att kombinera med den här entreprenörskarriären? Ja, det är en väldigt bra fråga. Det var väl kanske lite flyt. Jag tränade väldigt mycket beachvolleyboll för många år sedan och satsade helhjärtat på det. Och tränade 20-25 timmar i veckan under 3 år. Och det är väl det som jag har fått skörda nu då egentligen. Att jag har lagt ner så mycket tid på det. Och sen har man blivit lite äldre och fått lite mer rutin och så här. Och lyckades nu då. Så att jag tävlar egentligen på somrarna här hemma i Sverige. Och sen så är jag ofta i Indonesien på vinterhalvåret. Men det går väldigt bra att kombinera idrott. Och jag tycker absolut, är man en person som älskar idrott och har det som liksom passion, så ska du absolut inte ta bort det. Utan snarare tvärtom, att du ska liksom prioritera det. För det kommer göra att du blir mer kreativ i ditt företagande. Så aldrig prioritera bort saker och ting som du har passion för. Då kommer du förmodligen inte lyckas lika bra. Så ge tid åt det. Det är mitt tips. Väldigt kloka ord. Och det kan man ju tänka sig att det skapar väldigt bra synergieffekter här. Och så. Men på Indonesien då, så sa du att fotboll är väldigt viktigt. Och särskilt på Lombok där du är med och spelar i ett lag också. Tror du att beachen kan etablera sig där? Det känns som att det finns rätt förutsättningar. Mm, det finns verkligen rätt förutsättningar. Volleyboll är rätt stort i Indonesien och på Lombok, men beachvolleyboll är det inte. Så vi har en beachvolleybollplan där nu och liksom locals börjar få upp ögonen lite grann för det. Men det finns ingen beachvolleybollkultur än. Men allt eftersom projektet växer och så här, så kommer det komma och mer folk kommer börja spela. Så det finns en volleybollkultur i alla fall. Mm. Och så jag tror att beachvolleybollen också kommer kunna växa på Lombok. Kul att höra. Och skulle du säga att vad finns det för några likheter eller skillnader så där mellan just att vara aktiv i ett idrottslag och att vara ett företag? Mm. Ganska många likheter tror jag. Du har en lagkapten som kanske är vd:n som ska se till att få hela laget att dra åt samma håll. Och sen har du en målvakt och en anfallare och en försvarare och alla är lika viktiga.
Och så är det ju i ett företag också. Oavsett om du har egenskapen som en ledare, som en lagkapten, eller om du är en målvakt, eller om du är någon annan på planen, så behövs alla för att det ska fungera. Så det viktigaste som jag ser som entreprenör när du startar någonting, det är att se till att du formar ett bra team. Så du liksom täcker många av de här egenskaperna som behövs i ett lag eller i ett företag för att lyckas. Och man behöver inte få panik om man inte har egenskaperna av att vara en ledare eller att du eller en ekonom eller någonting. Utan då får man försöka få hitta andra personer som täcker de rollerna. Så helt enkelt ta hjälp av andra för att på de delar som man själv behöver lite stöttning i. Absolut, absolut. Det är en viktig del. Gör aldrig de grejerna som du inte är bra på eller du inte ska göra. För att då bränner du tid på för det som du egentligen ska göra. Så att vara duktig på att outsourca det du inte är bra på, det är ett tips. Och du nämnde ju att du är väldigt duktig och även gillar på att ta beslut. Ja. Och det är en av dina starka sidor liksom. Mm. Vilka sidor är det du behöver stöttning med och som du letar efter när du rekryterar ett nytt team? Det är struktur och administration och så här. Det är jag jättedålig på. Så det behöver jag hjälp med. Ekonomi, administration och logistik och så här. Där behöver jag hjälp. Struktur. Mm. Och det är ju väldigt bra det där att kartlägga lite grann. Ett tips till alla där ute som funderar på att dra igång ett företag. Att ganska tidigt kanske kartlägga vad gillar jag att göra, vad är det jag är bra på för att sen vidareutveckla det här. Och sen verkligen. Ta hjälp utifrån. Verkligen. Men jag har inte varit på Lombok, men jag har varit på Gilleté. Där jag tog dykcert och så och hade fantastisk tid. Och jag har verkligen haft en dröm om att åka tillbaka dit. Mm. Vad är ditt intryck av de olika delarna av Indonesien? Jag har varit på en rad olika platser, inte på alla på något sätt, men det är ganska stor skillnad på Bali och Lombok. Bali är liksom överexploaterat och fullt med turister och folk från hela världen och så här, och mycket trafik och verkligen en global hub. Men Lombok är fortfarande ganska oexploaterat, det är massa natur och inte så mycket folk och inte så mycket trafik och så där. Och sen är det ju olika kulturer och olika religioner också. Indonesien är världens största muslimska land. Som jag har mött en väldigt liksom, human muslimsk kultur och så här med rättigheter. Så att det är varma, härliga människor. Kul! Och när man kommer in då som utomstående i ett nytt samhälle, ny kultur, nya vanor, nytt sätt att göra företag. Vad är det viktigt att tänka på då? Alltså det är viktigt att tänka på hur liksom, kulturen ser ut och hur det är kutym av att göra affärer och vad som är viktigt liksom, för motparten eller säljaren. Så det har varit väldigt viktigt att förstå det och anpassa sig till det och inte ha bråttom som man har i Sverige eller i väst, utan ha tålamod och göra saker och ting på rätt sätt. Så det är väldigt viktigt. Nu har jag lärt mig språket, så jag pratar lite indonesiska så här och har lite lättare att kommunicera. Kan vi kanske få höra någonting på indonesiska? Saya bisa bicara bahasa Indonesia, saya pulang di sana dua bulan, sudah. Oj, vad sa du just nu? Att jag har varit i Indonesien och att jag har varit där under några månader redan. Okej, så det kan man använda lite så här som en opening line om man träffar lokalbefolkningen för första gången och vill visa att jag tar till mig av er kultur. Verkligen, och många om du kommer ut på landsbygden och så här, pratar inte engelska, utan då är det enda sättet att kommunicera. Och då är det ju extremt uppskattat om du kan kommunicera lite grann då. Så lite vardagsindonesiska och man kan skämta lite grann. De har väldigt mycket humor och det är liksom, så det är väldigt lätt till skratt hela tiden. Så det är kul. Men det här, för du har ju drivit flera olika företag som har rört sig utanför Sveriges gränser. Bland annat pratade du om när du producerade flipflops och sen nu också Tampa Hills. Vad är viktigt att tänka på när man gör affärer utanför EU? Och då tänker jag inte kulturellt utan mer liksom juridiskt och skattemässigt. Då. Just det. Det behöver jag liksom baskunskapen om regelverket, hur det ser ut och eventuella tullar beroende på vad det är för produkter du ska plocka in då, från länder utanför EU. Så bara göra din research av i vilken marknad du är och vad det är för produkter och så här. Och så gör din research. Bra tips. Och innan vi nu avrundar här i Emax Live-studion
Har du några tips till dem via liven och våra kära deltagare för att ta nästa steg och faktiskt inte bara drömma om en entreprenörsby i Lombok, utan faktiskt hur de kan ta sina egna drömmar till verklighet? Ja, alltså det som är, som jag anser det viktigaste, det är liksom genomförandet, att du vågar ta tag i det, du vågar genomföra och liksom börja. Så du behöver inte ha den bästa idén på något sätt, utan ta din idé, den du har, och börja. Försök, om du är en produkt du ska sälja, så börja sälja den. Den behöver inte ens vara färdig innan du börjar sälja den. Så liksom börja sälj och tänk inte så mycket på planer och eller marknadsplaner och papper och grejer, utan börja sälja om det är en produkt. Har du en idé, så börja liksom testa din idé. Och så liksom fastna inte i massa annat administrativt, utan börja liksom kärn liksom delen då. Det är bara att börja köra, helt absolut, enkelt. Just absolut. Do it. Ja. Ja, fantastiskt. Tack så jättemycket, Jakob. Tack så mycket. Tack. Ja, vad härligt. Där fick vi alltså chansen att höra mer om Jakob Johanssons resa. Han är alltså grundare av Tampa Hills och har gjort väldigt många andra spännande entreprenörskapsresor som deltagarna var mycket glada över att få höra mer om. Vi befinner oss på Chalmers Lindholmen. Jag heter Jenny Uneby. Det här är Emax Live. Stay tuned.